Jaha, ja, då var det min tur att handla. Igen? Jaha. Om jag säljer mina njurar kanske jag har råd att köpa en ost den här gången. Ja, det blir jättebra. Men vad... Sluta dra åt... Men sluta dra... Sluta dra åt vänster... Förlåt. Och kör vi! Okej, snabbt in, snabbt ut. Det här klarar du på 5 minuter, Hampus. Som en blixt bara. In, ut. Då ska vi se. Mjölk. Ja, det blir bra. Okej. Sån här behövs säkert. Jättebra. Ner med den. Så. Julmust. Det här är viktiga grejer. Det behöver ketchup, jag. Ketchup. Vart är ketchup? Borde inte ketchupen stå vid... Eller gick jag förbi ketchup? Hur kan det vara så svårt att hitta? Okej, det är ju en frukt. Eller nej, tomat är en grönsak. Är det en grönsak eller en frukt? De kan ju inte ha ställt ketchup i grönsakerna. Det... Om ketchup är en tomat och tomaterna gick över vägen. När blev de ketchup? Går inte, det finns... Okej, nu skärper dig, Hampus. Nu frågar du bara personalen, okej? Hitta någon nu snabbt. Där. Stopp. Kom. Ursäkta, skulle jag kunna få lite hjälp med... Vad? Han var ju nyss här! Han var ju precis... Där, okej. Spring. Du, ursäkta, skulle... Hur? De kan inte bara försvinna så här. Jag ska ha min ketchup! Hallå, stanna. Det... Hur? Där! Hallå, stanna! Tja. Ska jag hjälpa till med något? Ja, vart har ni gömt all ketchup? Den har vi här. Var det den här du menar? Nej. Eller ja. Ja, det var... Men den var inte där innan, jag lovar. Jag svär, den var... Hallå? Var... Häxkonst. Okej, då är det dags för... Nej. Avokado. Inte handla avokado. Okej, jag klarar det här. Du är stor pojke nu, Hampus. Du kan handla en avokado. Då ska vi se. Du, Ole Doff, Kinkelane. Ja, den. Bra doft, bra längd. Den ser ju ut att vara alldeles för mjuk. Ja, där, okej. Färgen ser bra ut, känns bra. Termometern säger 62. Känns som den skulle kunna vara hård. Ja, lite hård. Finns ens mogna avokados? Jag tror inte mogna avokados är på riktigt. Det måste vara en förtro... Perfektion! Den är mogen, färgen, doften, känslan. Jag måste skynda mig hem nu innan den faktiskt... Och där var den övermogen, ja. Ja, avokado. Mm, älskar handla avokado! Smakprov. Jasså. Hej. Smakprov på gårdens hemgjorda ost. Ja, men om du frågar så snällt, va? Det är jättegoda. Får man ta en till? Ja, okej, en till får du ta. Tack. Sen måste jag få ta en till familjen också. Familj? Ja, men tack vad snällt, va? Ja, de älskar ju blåmögelost. Det kommer tufft. Nej, okej. Jag såg det där. Nu får det räcka för dig. Ja. Okej. Får jag ta en till, Seba? Va? Aha! Nej, nu får du lägga av, va? Det måste räcka till alla här faktiskt. Men har du tänkt på all överkonsumtion om inte osten äts upp? Men tänk på miljön. Och våra barn. Ja, okej, men vad... Vad bra, då har vi löst miljökrisen. Nej, men hallå, nu får du faktiskt ta och ge det. Nu får du gå härifrån. Kolla där! Smakprov. Här var det smakprov. Va? Ja, smakprov. Kanske väldigt goda ostar. Ja, men det är ju jag som ska ge dig... Ah! Tackar som frågar. Vad snällt. Hallå? Vill du se ett trolleritryck? Men kan du inte... Abrakadabra! Pappa pesto, la. Pesto, okej. Vadå köp en pesto? Det finns ju 1000 miljoner olika sorters pesto. Hur ska jag veta vilken som är rätt? Hallå? Ja, du är peston. Det finns ju 1000 stycken här. Ja, men den vanliga du vet. Den som Ingrosso äter. Mm. Nej, det vet jag inte tyvärr. Nej, men den där, rakt fram. Den? Nej, inte den. Den? Nej, inte den. Den? Ja, den! Ja, men det var ju den jag sa från början. Ja, tack. Se bara till nu att det inte blir för dyrt. Det har blivit så dyrt med inflationen på sistone. Så köp ingen pesto som är för dyrt. Jag vet hur man handlar. Tack. Vad var det? 35. Men stod det inte nyss 30? 40? Vad fan blir det? Nej, men okej. Okay, vänta. Nu är du snart hemma. Bara rakt till bilen nu innan. Kö! Kul med kö! Okej. Många kundvagnar. Pensionärer. Ole Doff, Kinkelanekoff. Pensionärer. Okej. Snälla bara skynda på lite nu då. 5 kronor! 6
kronor! 7 kronor! Och... Tack så mycket, ha en bra dag, okay. Hej! Hej! Ja, nej, kassan är tyvärr stängd här nu, ja. Nej, men jag har ju stått här 10 minuter nu ju. Ja, och jag har jobbat här 10 minuter. Du får ta snabbkassan istället, tack! Okej. Potatis, var den var inte ekologisk. Nej, det var vanlig potatis. Ja, det var det. Nej, okej, okay. Det var ekologiska potatisar. Det var inte, förlåt! Jävla maskin, att det ska vara så svårt. Att jag ska behöva scanna varorna själv. 3 kilo godis, har vi en liten tjockis här kanske? Ursäkta. Tyvärr, vi säljer inte gymkort här. Du glömde blippa påsen. Du glömde blippa påsen. Tjuv, kalla på polis. Vänta först. Shit. Ja, hallå? Gick det bra att handla? Ja, jag har precis lastat alla varor nu, jag är klar nu. Vad bra, fick du med chipsen hem också, de jag gillar? Chips? Du har väl inte glömt chipsen, min favorit? Jag... Hallå? Absolut. Vad bra. Jag kan handla chips. Jag fixar det. Jag behöver inte komma hem igen. Någonsin, det är helt lugnt.